Är det så att du tycker om dina mellanjärn, men kanske när klubborna blir lite längre känner du lite mer vilsen, sprider bollen lite mer och undrar lite hur vi ska anpassa oss efter olika klubbor, då är det här videon för dig. Hej, Max Persson här och välkommen tillbaka till Nybörjarserien 2.0 här på mrgolf.se. Och jag ville som sagt i den här videon verkligen fokusera på att ta steget ifrån en järnsjua till exempel som jag har i handen här till en hybrid, en fairway wood, en lång järnklubba och se igen vad som skiljer men också vad som skiljer i mina förberedelser för slaget. Jag tycker det finns mycket information där ute men jag tycker också vi behöver förtydliga saker och ting lite grann. Så jag står här med en järnsjua, en standarduppställning, en standardgrunder för mig när jag slår järnsjuor och det jag också lär ut är ju att jag ska stå axelbredd mellan fötterna. Greppet i klubban har vi varit igenom. Jag vill ha bollen mitt emellan fötterna. Jag använder korset här nere som lite referenspunkt för det. Och härifrån är jag hemma för att slå en bra järnsjua tycker jag. Men det är ju med en järnsjua, en järnåtta, en järnnia. Frågan är ju vad som händer med en längre klubba och frågan är ju vad som är skillnaden mellan olika långa klubbor. Jag har ett par andra klubbor med mig här som jag tänkte kika på. Jag har min järnfyra, en lång järnklubba. Jag har min hybrid, vad det nu är kommer in på om en liten stund. Och jag har min fairway wood. Min fairway wood här har 15 graders loft, min hybrid har 19, min järnfyra... Svårt att säga exakt vad det är för loft, men låt oss prata lite om de här olika klubborna. För du har troligtvis en blandning, eller i alla fall några av de här klubborna i bagen. Vi har naturligtvis en järnklubba som helt enkelt bara är som min sjua fast längre. Längre skaft, mindre loft, vilket ofta gör den svårare att kontrollera på grund av att skaftet är längre. Tack vare att loften är lägre så blir det mer beroende av en mycket bättre bollträff. En hybrid som jag brukar enkelt beskriva som en blandning mellan, eller en hybrid mellan, en fairway wood och en järnklubba är ytterligare lite längre än ett långt järn och som du ser här nere ett betydligt större huvud vilket gör det snällare att få ut lite fart i bollen men fortfarande lite beroende på vad jag har för loft i klubban, lite mindre loft och på så vis också fortfarande beroende av en rätt bra bollträff. Tar vi ett steg upp till, då har vi våra fairway woods. Våra fairway woods är alltid klubborna som kommer vara längst i bagen troligtvis. Alltså ha längst skaft som ni ser. Och det vi också kommer se är att klubbhuvudet är betydligt större. Det här är ju till för, kort och gott, ju längre upp vi kommer, ju mer av ett distansvapen blir i klubborna. Men vi är fortfarande beroende av någon sorts kontroll. Vi är fortfarande beroende av en viss längd och säkerhet och positiv känsla när vi ställer upp de här klubborna. Så... frågan är naturligtvis, jag kanske har en lång järnklubba i bagen som inte riktigt funkar. Eller jag har en hybrid som inte riktigt funkar. Eller jag har en fairway wood som jag inte riktigt är vän med. Låt oss titta närmare på hur varje klubba, vad jag tänker när jag använder dem och när jag lär ut här till spelare på olika nivåer. Vad som skiljer dem och vad som är viktigt att ta med sig. Vi startar med den långa järnklubban. Som du ser här har jag passat på att lägga ut 5 stycken bollar i en rad, eller en liten grid som jag kallar det, bara för att vara tydlig med vad jag gör med bollplaceringen. Men egentligen, mitt huvudmål här just nu är bara att visa var bollen ligger i förhållande till mina fötter. Det här är min järnfyra, en lång järnklubba för dig, det kan vara en femma, en sexa, kanske en trea. Några har vi kanske till och med har en järntvåa i bagen, även om då börjar det bli ganska svårt. Och en järnklubba, oavsett hur mycket loft eller vilken siffra det är på den, är jag ju fortfarande beroende av att slå klubban in i marken för att få till träffen mitt i bladet och därifrån få hjälpen både hastighetsmässigt, höjdmässigt och hela köret kort och gott. Men som sagt, när klubban blir längre blir det också svårare för oss att kontrollera hur klubban tar i marken och vi kan göra några anpassningar. Ofta ser jag många golfare, när de får en lång järnklubba, flytta fram bollen väldigt mycket. Och för mig är jag lite känslig för det där. Vi kan vara tvungna att flytta fram bollen lite grann på grund av att skaftet är längre och klubban behöver mer tid på sig att ta sig till bollen. Men jag flyttar sällan klubban, eller förlåt, bollen särskilt mycket mer än en boll. Så vad jag gör när jag står med min järnfyra är kort och gott att flytta bollen, inte, så jag inte har den mitt emellan fötterna, utan en boll fram. Resten är precis som vanligt, så jag ställer upp mig i marksöverrädd. Bollen en boll fram, klubban vid bollen när jag ställer upp. Och härifrån försöker jag bara göra en vanlig golfsving, så vanligt som det bara går. Försöker komma åt bollen så lätt som möjligt. För jag vet att om jag gör det så kommer bollen lyfta. Den kommer få höjden, den kommer få bollflykten. Och därigenom också längden. Så för mig med en lång järnklubba, bollen...
på sin höjd en boll framåt, ingenting annat annorlunda. Kort och gott, det är där jag är bekväm. Tittar vi på hybriden har vi som sagt kommit till lite längre klubba, lite mer hjälp här nere. En klubba som många av oss tror jag kan bli väldigt goda vänner med, men många av oss behöver lära oss att använda dem, tycker jag. Om jag återigen utgår från min uppställning har jag samma grepp. Jag har fortfarande axelbredden mellan fötterna. Det jag kommer vilja göra nu är precis som i järnfyran, jag flyttar fram bollen lite grann. Men även här tycker jag vi ofta ser en alldeles för stor framflyttning med tanke på att klubban är, som ni såg tidigare, den är lite längre än våran järnfyra eller min järnfyra. Men den är inte hur mycket längre som helst och på så vis vill jag inte heller flytta bollen fram emot det främre foten för då blir det gärna lite väl mycket. Upplever du att du har problem med bollträffning i en hybrid, då är det alltid bollplaceringen jag kommer komma åt och ofta flytta tillbaka bollen längre bak i stansen, eller förlåt. Ofta titta på om bollen är väldigt långt fram. Jag kommer aldrig vilja flytta den bakom mitten. Men det kan vara så att är den fyra bollar fram, kanske är för mycket för en hybrid att slå sig ifrån. Och jag lär oftast ut en boll framför mitten. Precis som med min järnfyra. För härifrån, samma tanke, fortfarande bara en vanlig golfsving. Och jag följer mig igenom så att jag träffar bollen bra. Och jag har ett bra standardslag. Fairwaymoden gör allting lite mer intressant, för nu börjar klubban bli betydligt längre. Nu börjar den fortfarande bli lite svårare att styra, lite mer bångstyrig kanske. Och på så vis behöver jag vara så stabil som bara möjligt. Så även om jag har en trea som jag har här, en femma, en sjua, kanske till och med nia, brukar jag göra ett par ändringar bara för att se till att jag har stabiliteten i kroppen när jag svingar och så stabil bollträff som bara möjligt. Så om jag utgår återigen från axelbredd, bollen mitt emellan fötterna, så kommer jag nu när jag har en längre klubba i handen faktiskt vilja bredda lite grann. Lite som mot driverhållet, att jag verkligen känner att ja, men en bredare uppställning ger mig mer balans. Och eftersom skaftet också har blivit längre kommer jag flytta fram bollen ungefär två bollar fram i stansen för att återigen ge klubban chansen att verkligen nå ner till bollen där nere. Så härifrån har jag min standarduppställning. Det jag också gör med många golfare som upplever att det är svårt att träffa bollen rent med fairway wood är faktiskt att greppa ner lite grann. Skaftet är ofta så pass långt att vi kan känna att det är svårt att kontrollera klubbhuvudet. Så istället för att jag greppar högst upp och hoppas på det bästa, greppar jag ner lite grann, tappar lite hastighet i klubban, absolut. Men jag får en säkrare bollträff som överför mer fart till bollen och därigenom ett bättre golvslag än om jag står och greppar hela vägen upp och träffar bollen lite halvdåligt. Så bredare uppställning, bollen som jag ska slå två bollar framför mitten. Vill du prova? Prova gärna att greppa ner lite grann. Och sen härifrån har vi också en intressant diskussion att ha när det gäller rörelsen. Jag träffar nämligen väldigt många golfare som säger till mig att de försöker svepa iväg bollen. Och jag själv upplevde lite samma tanke, att jag försöker träffa bollen så flakt som möjligt. Men vi vet ju faktiskt om att när en boll ligger på marken, även med en sån här klubba, måste jag slå ner lite grann på bollen. Jag måste få klubban att nudda backen lite grann. Det är A och O för att få en bra bollträff. Så istället för att du står här och tänker försöka svepa eller någonting liknande, vill jag kort och gott att vi anpassar uppställning, bollplacering och vart du greppar klubban. Och därefter svingar vi precis som vilken annan klubba som helst och ser om inte det kan hjälpa oss att slå fairwayborden lite bättre. Små enkla anpassningar vi gör med varje klubba hjälper oss att lyckas bättre och på så vis också ha roligare där ute med våra golfklubbor. Som sagt, ju längre klubban blir, ju mer distansvapen blir det, desto mindre spelar ju riktningen roll naturligtvis till en viss gräns. Men med en bra bollträff, då får vi ut mycket längd, mycket fart i bollen, naturligtvis bollflykten vi vill ha och faktiskt också väldigt mycket kontroll. Prova de här tipsen och se om inte det kan hjälpa dig med dina långa klubbor. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på hemisbygolf.se och jag hoppas att du tycker om nybörjarserien 2.0 något alldeles extra. Jag hör jättegärna vad du skulle vilja se för avsnitt framåt och jag hör jättegärna vad du tycker om nybörjarserien 2.0. Lämna en kommentar här under och berätta. Släng in för ett tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör då.